där, vad har du att säga egentligen? Kan du gå ifrån eller Pucko? Känner du otäckt nu? Ja, just det. 5:00. Ja, men... Ja, ja vadå, vadå? Jag tänker... Är inte du kommer man kan inte hålla käften? Ja. Ska... Kom han? Ja. Var han för sovelse? Som har landat här nere på Sundsvall. Och där borta har vi en av oss som har kommit ut ur skeppet, va? Vi ser han uppträder ganska konstigt. Han har en konstig uppsyn och luktar illa. Ja. Och han pratar genom att röra händerna sådär. Ja. Hur var du att komma in i det där rymdskeppet? Hur landade du? Hur föll du?
landade så. Jag landade där borta. Ja. Kapseln studsade hit. Oh. Vad fan vet du om kapsel? Det där är min säng. Spaceship, mothership. Oh. Space. Connection with the mothership. Yes. Well, connection is up there. Yeah, där uppe. Okej, okay, yeah. Det är så jättevitt den här. Digital effekt. Digital effekt? Är den igång nu eller? Get your gun and burn! Kör det nu, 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 nu. Vi tänkte filma om ett jam. Siding with your life.
Nothing to move and nothing to go. Standing next to make it mine. So glad you're big in my machine. You know there's no heaven.
på låt som heter Pictures. Thank you.
jättemycket.
Thank you.
something. Yeah.
Thank you.